Då ska vi prata om handlagda brott. Vi har alltså pratat om anmälda brott som är det första liksom delen av den statistik som vi kallar för den officiella statistiken eller kriminalstatistiken. För att överhuvudtaget ska bli liksom en registrering i statistiken så måste brottet anmälas. Så efter anmälning så ställer vi oss frågan: hur har det här, vad har hänt med det här brottet efter att anmälan kom in? Och då kommer vi till den här kategorin av statistik som heter handlagda brott. Det första man kan säga det är att alla brott som anmäls kommer att handläggas på ett eller annat sätt. Så att det är ungefär lika många brott som handläggs varje år som anmäls varje år. Det behöver inte vara exakt lika många eftersom ett brott till exempel kan anmälas ett år och sen så handläggs det inte färdigt förrän året efter. För definitionen är att handläggningen sker i och med att den brottsutredande myndigheten som har jobbat med att utreda det här brottet är färdig med sitt arbete och har fattat ett beslut på hur man ska gå vidare. Och vi ska titta lite grann på vad det kan vara för typ av beslut då. Man kan dela in det här på lite olika sätt. Brottsförebyggande rådet som samlar in den här statistiken eller redovisar den här statistiken, de redovisar statistiken på lite olika sätt. Men om man tittar in i deras Excel-dokument som man kan ladda ner, som är liksom någon slags rådata till all deras statistik som de presenterar på sin webbplats, så är det här ett sätt att dela in det på som jag kommer ta upp här nu då. Och så exemplifierar jag då med ett år, så 2023, alltså nu spelar jag in detta 2024, men statistiken som finns tillgänglig, färdig, är från 2023. Då var det ungefär 1,5 miljon som ni ser här, handlagda brott, alltså 1,517,058 stycken handlagda brott. Så under det året så fattades det alltså beslut om att nu är vi färdiga och lämnar detta vidare. Till exempel, säger jag då redan nu för att det ska bli lättare att förstå, åklagaren säger: nu känner jag mig säker i vem den här personen är som har gjort det här brottet, så nu väcker jag åtal. Då blir det en handläggning. Då har liksom myndigheterna som har jobbat med att utreda brottet fram tills det ska prövas i domstol till exempel, de är färdiga och nu så får man ett avslut på något sätt då ju. Nu lämnar vi över detta, nu lämnar vi vidare detta. Det kan också vara att man säger: ja, nu har vi utrett detta länge men vi kommer inte fram till vem det är. Det finns ingen bevis eller sådär. Det går inte längre, så vi får lägga ner det här. Men ungefär 1,5 miljon som ni ser här då. Av dem är 779,385 stycken 2023 så kallade direktavskrivna. Det vill säga det är brott där man faktiskt inte har bedrivit någon som helst utredning. Och 779,385 är ju cirka hälften av den där totalen på 1,517,000. Så ungefär hälften av alla brott som anmäls och då så sen handläggs såklart, de bedrivs det ingen utredning för. Det kan vara så att polisen till exempel då som får in en polisanmälan ser direkt att det här kommer vi inte klara ut. Det finns ingenting att gå på. Det är ett ganska lindrigt brott. En cykelstöld till exempel som polisanmäls. Kanske framför allt för att man vill ha ut pengar på försäkringen, inte för att man egentligen tror att man ska få tillbaka sin cykel. Ja, och polisen kommer nog förmodligen tänka samma sak. Ja. Det var synd att din cykel blev stulen, men vi kommer inte lägga några resurser på det här utan vi lägger ner det här på en gång. Det blir ett så kallat direktavskrivet brott. De kallar vi ibland också för ej utredda eller icke utredda brott. De har liksom, man har inte bedrivit någon utredning på dem. Den andra hälften då, lite knappa hälften som ni ser här, 737,673 stycken, är så kallade utredda brott. Men vi kan ju säga att det är ungefär 50-50. Ungefär hälften av brotten utreds inte, ungefär hälften av brotten utreds. 2023, alltså 737,673 stycken. Så man har bedrivit en utredning. Det betyder inte att man har kommit fram till vem gärningspersonen är och så. Men då, där har man i alla fall bedrivit en utredning. Det här kan i sin tur delas in i lite underkategorier. Dels så delar man in det i en kategori som heter förundersökningsbegränsade brott. Jag brukar förkorta det till FU-begränsade brott.
Och de var 2023 85 287 stycken. Det här är att man startar en förundersökning. Det vill säga att man börjar utreda brottet. Så det är inget direkt avskrivet brott, utan man startar en förundersökning. Men ganska snabbt kommer man fram till att här finns ingenting att gå på. Eller den som är misstänkt för det här brottet, den håller vi på att utreda för ett annat mycket allvarligare brott. Så att vi lägger inga resurser på att utreda just det här brottet. Då lägger man liksom ner förundersökningen. Utan att man kan säga att vi vet att det är den personen som har gjort det här brottet. Och de är då, ja, som sagt var, ungefär 85 000 2023. Eller var 85 000 2023. Så även här så landar vi alltså i en slutsats att nej, vi kan inte komma fram till vem den här gärningspersonen är. Det gör vi däremot i den här kategorin som kallas för personuppklarade brott. PU brukar jag förkorta det. De var 2023 183 710 stycken. En personuppklaring betyder att en myndighet som har utrett brottet, inte detsamma som att den personen sen får ett straff eller så, utan myndigheten som har utrett det här och åklagare känner sig nu trygg med att vi vet vem gärningspersonen är. Nu har vi gjort allt vi kan. Vi är redo att lämna detta vidare. Då blir det en personuppklaring. Och det här brukar användas som ett mått på effektivitet. Alltså man brukar titta så här liksom. Så här många fall kommer in i systemet. 1,517,058 stycken handlar vi det här året 2023. Av dem så klarade vi upp 183 710 stycken. Det här kallas för personuppklaringsprocent. Den genom den. Alltså delen personuppklarade genom helen handlagda brott blir personuppklaringsprocent. Vi ska titta på detta, och jag har en egen inspelning där jag pratar jättemycket om hur man räknar ut personuppklaringsprocent och så. Den ligger i anslutning till där den här filmen publiceras. Så personuppklarade brott, det är ganska tillfredsställande. Det är ju dit vi vill. Det är ju där vi vill att de som utreder brotten ska komma fram till vem det är. Som ni ser så är det ju en ganska låg siffra. Eller hur? 183 710 av 1 517 000. Och då ska vi ändå ha med oss att 1 517 000 är ju inte sanningen av hur många brott som begås. Vi kommer att prata senare i den här lektionsserien om begreppet mörkertal och den dolda brottsligheten. Och den är jättestor. Det vill säga att det saknas en massa brott här som är brott men som aldrig anmäls. De personuppklarade brotten delar vi i sin tur in i tre olika underkategorier. Dels där vi har en åklagare som väcker åtal, lämnar över det här till domstol och säger nu är jag färdig med förundersökningen, jag väcker åtal, vi stämmer den här personen för det här brottet. Det gjordes då 2023 i 150 003 fall. Det betyder inte att man sen får en fällande dom, utan det är en senare del i rättskedjan, också en senare del i statistikkedjan, också en senare del i den här lektionsserien, vad det här med lagförda för brott betyder. Så 150 000 cirka åtal som väcks, cirka 25 000 så kallade straffförelägganden. Det kommer jag att prata om ännu mer snart i en annan film, men jag kan säga lite kort att ett straffföreläggande det är att åklagaren känner sig säker på vem gärningspersonen är. Men för av olika anledningar kan man vilja slippa driva en rättsprocess, alltså en rättegång. För att slippa huvudförhandlingen, nu ska jag använda rätt begrepp här, för att slippa huvudförhandlingen, alltså att åtalas inför domstol, så kan man vid vissa lindriga brott erkänna sig skyldig. Så åklagaren säger så här, jag har utfärdat straffföreläggande, du har nu en möjlighet att erkänna dig skyldig och acceptera ditt straff. Det kan man göra om man får ett lindrigt straff lindrig påföljd som villkorlig dom eller böter, då kan det här vara okej. Men inte för fängelsedom och sådär, utan bara villkorlig dom eller böter. Lindrig brottslighet alltså. Så när åklagaren utfärdar ett så kallat straffföreläggande så blir det också ett personuppklarat brott. Då känner ju sig myndigheten säker på att det är den personen. Eller den tredje delen av de här så kallade personuppklarade brotten som vi då kallar för åtalsunderlåtelse. Åklagare säger att jag vet vem det är. Det här är bevisningen och det är liksom så. Det här skulle leda till en fällande dom om jag väckte åtal. Men av någon anledning så väljer jag att inte göra det.
kan till exempel vara att samma gärningsperson är misstänkt för annan mycket grövre brottslighet och då väljer man att inte väcka åtal för den lindriga brottet. För det kommer inte påverka straffvärderingen totalt sett. Ja, okej. Okay. Så handlagda brott, 1,517,058. Det här utgörs av den plus den. Så 737,673 plus 779,385 är 1,517,058. Så det här är ett sätt att dela in det på i två huvudkategorier. Antingen har vi bedrivit en utredning eller så har vi inte bedrivit en utredning. Det är de så kallade direktavskrivna brotten. De utredda brotten kan vi dela in i två olika underkategorier, fast som ni ser så saknas det en massa brott här, så jag ska komma in på det. Antingen så är det ett personuppklarat brott. Det känns bra, då har vi liksom kommit fram till vem gärningspersonen är. Den har ännu inte fått sitt straff, men vi har kommit fram till myndigheten som utreder känner sig säker i alla fall. Eller så kallade förundersökningsbegränsade brott. Då har man bedrivit en förundersökning, men bara i väldigt liten utsträckning. Sen så ser ni ju här då att 85,287 plus 183,710 blir inte 737,673 brott. Det saknas en massa brott här. Och det är för att det här inte är en komplett indelning, utan av de utredda brotten så är det väldigt många som inte personuppklaras. Av de utredda brotten så är det bara 183,710 som personuppklaras. Resten kommer man inte fram till vem gärningspersonen är. Några av de resten, några av den rest som blir över när man har liksom kommit fram till de här, är de förundersökningsbegränsade brotten. Men sen finns det alltså en massa brott här som är utredda. Men, och utredda mer än bara den här lilla grejen man gör vid förundersökningsbegränsade brott. Man har utrett kanske ganska mycket, men man kommer inte fram till vem det är. Då läggs det ju ner och då blir det en handläggning. I och med det att man fattar beslut om att lägga ner ärendet så blir det en handläggning. Det är ett utrett brott, men det är inte förundersökningsbegränsat. Det är inte personuppklarat. Så egentligen skulle vi kunna ha en liksom kategori till här av utredda brott där man inte har kommit fram till vem som är gärningspersonen. Utredda brott som inte är personuppklarade skulle man också kunna säga, men inte heller förundersökningsbegränsade. Alltså vilken typ av liksom definition eller indelning vi har spelar mindre roll. Det här är en ganska vanligt sätt att göra det på. Jag har väljer att göra så nu för att det blir logiskt när man sen går in och tittar på min inspelning där jag pratar om att räkna ut personuppklaringsprocent och lagföringsprocent. Hur man gör det, vad de begreppen innebär och hur man räknar ut det. Då behöver man ha förstått den här typen av indelning. Att vi delar in det i två huvudkategorier. Utredda brott eller inte utredda brott, alltså direktavskrivna brott. Jag ska säga lite till här. Så här kan man säga om antalet personuppklarade brott. Hur det har utvecklats över tid. Här har vi 200 000-strecket. Som ni ser så ligger vi runt 200 000 här, lite över många år fram till 2021. Och sen så de två senaste åren har vi legat strax under 200 000 personuppklarade brott. Man kan också säga att vissa brott är lätta att personuppklara, andra är svåra att personuppklara. Till exempel en fortkörning där det finns en bild på en hastighetskamera som har fotat mig när jag kör för fort. Alltså det leder till en anmälan och jag kommer åka fast för det, för det finns så gott bevisläge då liksom. Vissa brott är väldigt svåra att personuppklara. Grov brottslighet inom den organiserade brottsligheten eller olika typer av bedrägerier via internet och sådär. Där kan man lägga rätt mycket resurser på men ändå inte komma fram till vem det är. De är svåra att utreda, då får man ett lågt antal personuppklarade brott på just det brottet. Och den sista tänkte jag bara ta en, så här ser, nu är det jättelitet här, men det här är ett utdrag ur Excel-filen som liksom finns, som man kan hämta hem på Brottsförebyggande rådets hemsida där man kan få en massa spännande information, mycket mer än det här är bara ett utdrag. Men här kan man se då de totala handlagda brotten, 1,517,058 2023, det var det jag sa här innan. De utredda brotten, 737,673. De direkt avskrivna brotten, alltså de vi inte har bedrivit utredning, 779,385. Och sen kommer lagföringsprocent och personuppklaringsprocent. Jag ska säga någonting kort om det här, men sen blir det alltså mer praktiskt exempel på hur man räknar ut det. Det finns det en separat film på som ligger i anslutning till denna. Lagföringsprocent, det är
antalet personuppklarade brott under en redovisningsperiod i procent, eller förlåt, andelen ska det ju faktiskt stå, andelen personuppklarade brott i procent av samtliga utredda brott, exklusive de förundersökningsbegränsade brotten. Så här tar man och dividerar de personuppklarade brotten, antalet personuppklarade brott, med utredda brott minus förundersökningsbegränsade brott. Som sagt var, fattar man inte det här så är det 100% okej. Gå in och titta på min inspelning där jag i praktiken gör det här, beräknar både lagföringsprocent och den så kallade personuppklaringsprocenten. Personuppklaringsprocenten är lite lättare att förklara. Det är personuppklarade brott, alltså det var ungefär 183 000 då 2023, dividerat med antalet handlagda brott totalt. Så ungefär då 183 000 dividerat med ungefär 1,5 miljon. Det ger 12%. Så personuppklaringsprocenten är 12. Och då borde det väl stå så här, om jag tänker rätt här nu under inspelningens gång, att det borde stå redovisar andelen personuppklarade brott under en redovisningsperiod i procent av samtliga handlagda brott under samma period. Så andel istället för antal, tänker jag nu spontant. Och som jag har sagt lite kort innan så används ofta personuppklaringsprocent som ett mått på effektivitet i rättskedjan. Inflödet, vi anmäler ett brott, det kommer in i systemet, det ska handläggas och vi vill att det ska komma ut i andra änden som en personuppklaring. Där vi alltså, de brottsutredande myndigheterna säger, nu vet vi vem det är som har gjort det här brottet. Då har vi en hög effektivitet. Ju högre personuppklaringsprocent vi har, desto högre effektivitet har vi i rättskedjan. Kan man lite förenklat säga. Sen finns det kritik att rikta emot det resonemanget, absolut. Framförallt med tanke på att vissa brott är lätta att utreda. Och det finns en risk att till exempel polisen känner att om vi vill få upp personuppklaringsprocenten så vi fokuserar på de lätta brotten, massa fortkörningsbrott och så vidare. Och så fokuserar vi inte så mycket på de svårutredda brotten. Så tänker ju såklart inte polisen, hoppas jag. Men det finns en kritik att rikta mot det här som ett effektivitetsmått. Men det används ibland på det sättet och av mig ganska ofta på det sättet som ett mått på effektivitet. Yes, det var allt om handlagda brott.